249. Det blir ju nästan 500 till Alice och Julia i så fall, Carolina. Vi kan köpa något lite billigare. Jag håller på att leta. Vad är det för något då? Men vi får inte avslöja vad de ska få i present innan, eller hur? Ja, lägg inte ut det på Facebook. Ska jag inte göra det? Nej, vi ska inte köpa just det här ändå, men vi får se om det finns något annat som vi kan hitta. Jag ska